Victor Tilly fyller 25 år. Hur är läget med honom, Stig? Ja, jag tycker att han är ovanligt fin författning för att vara så gammal och har varit med om så mycket och rest och farit och tävlat hårt och så vidare. Så att han är i toppform kan jag säga. Vad tänker du på när du tänker tillbaka på hans tävlingskarriär? Tänker lite på honom varje dag, den här hästen. Han står i det här stallet där vi har våra tävlingshästar nu. Va? Och man pratar med honom lite grann varje gång jag är här nere. Så att han är en tillgång för hela stallet trots att han inte tjänar några pengar längre. Vilket är ditt bästa minne med honom? Ja, det finns så många, va? Men det är väl Elitloppet i alla fall som sträcker sig högst. Va? Så att, det var mycket folk och det var fina förutsättningar. Och, så att, men som sagt, han har ju en radda topprestationer. 100 starter och 70 vinster i den nivån som man gick på. Det är ju rätt så svårslaget. Vad skulle du säga att han har betytt och vad betyder han för dig? Ja, det betyder fortfarande en hel del när jag får hålla på och bråka med honom lite grann så här. Och det är rätt så kul. Och han är pigg och glad och det är förvånansvärt att en 25-åring kan vara i den här konditionen som han är i. Du har tränat och kört mängder av bra hästar. Om du får sätta in på listan, hur högt sträcker han sig? Jo, men jag har ju haft fantastiskt mycket bra hästar naturligtvis. Men ska jag välja en så är det den här i alla fall som har betytt mest för mig och som har väl något sorts rekord också på intjänade pengar. Så. Nu får du gå in i